everybody to clap your hands in this place. Come on! Ja, lycka till! Fan, jag hade fram att det skulle börja tidigare. Jag tror jag kommer missa en del matcher från klubben. Jag börjar fan jobba klockan 8 ikväll. Så. Ja, här är han ju. Mm. Tänk på herpes sen. Jag skojar! Kjester, Kjester. Tror du ser på muggen? Får kolla på mina... Här, här. Mina läppar. Nej, jag bara skämtar. Jag bara jävlas. Folk brukar alltid få sån panik när man sitter. De äter ju inte. Nej, jag vet. Tja, Johan. Ja, ja. Tjena. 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 Vad fan, då har ni match. Ja, det är helt okej. Jag måste ju hinna med ert om... Nu måste åka halv åtta. Då måste jag hinna med era matcher. Alltså klockan 8 ska jag försöka börja jobba. Jaha, men vadå? Halv 8 kan du inte åka härifrån? Då måste du åka 7. Nej, det är bara stämtovägen. Ja, exakt. Lyssna på Uffe, han kan det där. Det är brorsan. Jag sitter bredvid. Kom igen nu, jag börjar jobba snart. Sitt och trycker ner knät så här. Tänk inte så mycket på det. Kör som du gör på träning. Vad fan ska jag göra? Ni väger lika mycket. Ni har ungefär samma erfarenhet. Vad vet du om honom? Vad kommer han från för klubb, vak, stad, håla, by, samhälle? Det spelar ingen roll. Ja. Nej, men exakt. Ja, ja. Han kan inte göra vad han vill på dig, för du kommer vilja slå tillbaka. Du kommer vilja brotta tillbaka. Låsa tillbaka. Alltså, fan, vad ska hända? Vad kan hända? Värsta som kan hända, liksom, det, vad fan är det? Självförtroende för ett tag. Ja. De bara, man bara såhär, vad klappar det för? Jag vet inte vad det här är. Jag fick stånd. Runt om var blått. Ja, det är skadat. Det var lite oroligt för Thomas hälsa där. Man är glad man får det. Handskarna är ju okej skick, eller? Hur många handskar och hur många benskydd har vi? Vi har typ 4 par benskydd, 2 par handskar. Ja, 5 matcher på 6 matcher. Ja, fast det är ingen fara. Det är bara direkt. Ja, men då får vi göra så här. Vänta, vi får ta någon som bara kuttar av handskarna direkt till matcherna. När det är så här pang, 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 pang. Någon som verkligen står bara direkt sitter av handskarna. På med nästa. Dra åt, tejpa. Och hur är det med tejp? Är det vit tejp eller blå eller röd tejp? Jag tänkte på det. Vi köper den tejpen vi har. Ja. Nej, vad fan, vadå? Ska man gå och köpa hjälptejp bara för det här? Fan, träningstejp har ju alla. Ja. Nej, vi köper den tejpen vi har. Ja. Exakt, det är inne. Passa inte ögonen. Vad fan, jag måste ha någon som hjälper mig. Han bara, du får knipa. Ta brorsan till hjälp då. Eller någon som ska tävla. Kommer Robban. Vad ska jag göra nu då? Robban, vart är vi? Nyköping. Hör honom. Folkets hus. Nyköping, Folkets park. Vad gör vi här? Vi ska tävla. Och det ska gå bra, hoppas. Vilka ska tävla? Pankras. 9 tävlande. Där är kameran. 9 tävlande. Ja, kom på kutsa. Bur, första gången för mig. Vad tror du om matcherna? Det är svårt, det är svårt att tippa sig själv. Och de andra killarna är duktiga, så jag tror alla har bra chans. Slappna av. Ja. Hur känner du då? Vikten, maten, välmåendet? Välmåendet är ganska okej, varit jobbigt att banta lite. Egot. Egot är bra. Det är lagom. Det ska vara lagom, man ska vara lite nervös. Vad kommer hända i matchen? Sätta press, dominera och ta ner till slut. Kul. Det är min plan. Och sen sluta jobba. Och sen samitta. Ja. Kul. Ja.
Ja, hur känns det att köra bur? Det kommer bli kul, man har lite mer möjligheter. Jag har ju kört en match i ring. Då har man ju bara repen att stödja sig mot eller inte stödja sig mot. Här kan man uträtta lite mer om man har tränat på det. Och vi har tränat lite grann på nedtagningar och försvar. Och jag hoppas man kan få lite fördel av om vi kommer i en sån situation. Då. Så det blir nytt moment som jag tycker är kul. Har du varit inne i buren? Ja, jag var inne och kände på den matchen. Hur kändes det? Ja, helt okej, det var en ny känsla. Sen har de bara matta på golvet, de har inte byggt någon underrede. Så att jag såg det, det är lite det... dålig svikt i den. Stenhårt. Ja, det är bra om man slämmar, men dåligt om man blir slämmad. Ska du bli slämmad? Nej, det vill jag inte. Hoppas inte. Skönt, skönt. I vilken turordning ska du fightas i? Det är ju 40 matcher nästan. Match nummer 16. Och sen har vi... Var det 4-5 matcher har vi på raken där? Ja, 4-5 matcher på raken, så det är 3 eller 4 innan mig och sen är det 2 stycken efter då, direkt. Så att, det blir stressigt. Det blir stressigt. Så du får coacha många på raken. Hur känns det att vänta så länge? 16 matcher tills man får köra? Både och. Man får lite mer tid än de andra att förbereda sig och värma upp. Samtidigt så... Jag vet inte, det är blandade känslor sådär. Helst vill man ju få avklarat och överstökat, men det är skönt att få lite extra uppvärmningstid. Hallå, det är fan vår! Tjena, men han ska inte matchen börja? Noah, kom här och bryter intervjun. Det är inte okej. Fortsätt. Ja, jag var klar. Vad tycker du om Matti då? Matti ska ju köra match snart. Ja, men jag ska köra match här. Matti är alltid bra. Nej. Jag såg hans sista match på Superior. Det var en riktig krigarinsats. Det var en kul match. Jag liksom hela publiken var med. Det var skitkul, intressant, spännande. Från början till slut. Och jag tror alla hoppas på något liknande nu igen. Ska du göra en likadan nu? Jag kan ju drömma om det, men jag tror inte jag fixar det. Nej. Men du är ju förebild. Var inte blyg nu. Kom igen nu. Säg någonting kaxigt. Jag ska slå en lite då. Jättekaxigt. Ska vi gå in och kika första matchen eller? Absolut. Ja. Hur känner du då, Masak? Vad tror du? Blir det tekniskt eller blir det våld? Jag hoppas det blir våld. Hoppas jag också. Eller jag vet. Upp igenom folket. Vilken sida av buren du vill. Du går först, vi efter. Ta en titt. Niklas, låt han gå. Handduk. Ni har det här då? Ja. Droppa av honom grejerna. Tröja, mössa, allting. Tandskyddet har ni redan. Vatten vill han inte ha med sig. Sätta tröjan. Ingen stress nu. Det här klarar du. Fick träning. 5 minuter i visar du. Det går bra. Så, upp med händerna, ner med hakan. Rör på det. Rusa inte bara in och slåss. Du är teknisk. Använd det. Niklas, har du tid? Vem pratar? Du eller jag? Kör. Okej. Säg till mig om det är någonting så samma sak du. Så vi inte skriker varandra i munnen. Upp med händerna, tappa inte händerna, slå och sparka, blanda kombinationerna. Kom igen nu, använd jabben. 1, 2, 3, kom igen nu. Kom igen nu, slå in, inte bara springa in, slå in. Kom igen nu, går tillbaka. Kom igen nu, fånga clean. Kom igen nu.
Blanda nu, kom igen nu. Kom igen nu. Där, skydda, kom igen nu. Bra, kom igen nu. Nu jobbar vi. Kom igen nu, 1-2, kom igen. Kom igen nu, slå först, slå in sparkarna. Sparka! Upp med henne. Där, clincha, clincha, clincha. Där, bra. Nu jobbar vi. Tryck in honom mot buren. Kontroll. Tryck in honom mot buren. Där, ja. In med honom mot buren och bestäm. Kom igen nu. Topp! Topp! Kom igen nu. Nu vänder vi på honom. Vänd på dig. Rör på dig. Brygga. Sidan med höst, vänd knät i backen och så upp med knät. Halt bra. Nej, det var lugnt att skriva. Storleken spelar ingen roll. Det är fan. Fan. Ja. Du jobbar. Ja. Jag vill vinna nu när ni var med. Jag vet, men det kommer, det kommer. Det kommer. Ja, det är det. Ha kul. Ja. Tack honom nu och gå in och tacka Bobby. Är det hans eller? Är det din? Nej. Är det din? Ja. Då är vi vinnare. Bra kört, grönt. I blå ringhörna, Andreas Kartryd på Kronkring MMA. Han är så bra. Han måste här, vill inte gå in riktigt med förslagen och så. Jag är avvaktande, ligger honom och väntar och väntar, men det kommer. Det kommer. Ta med grejerna. Vad tycker du om att du? Sen får lite mer kraft. Det gjorde bra. Det är lite mer rutin och sånt så kommer det gå bättre. Det gjorde bra ifrån sig. Tror du har med rädslan att göra första gången? Nej, inte rädsla. Jag tror inte det. Han var lugn. Rädsla ser annorlunda ut. Ah, bra kört. Nej, sluta nu. Fan, jag tar ju alltid tränglar. Han var så jävla... Ja, men det är sånt som händer. Det är... Ja! Come on!